minns i djur och som jag köpte med en apparat. Mina kompisar, de trodde att det bara mest var prat. Men jag glömmer aldrig dagen 1987. Min bästa kompis stod och gapade som en gammal gnu. Rapport när du berättar att du köpte dator utan bästa sorten 64 med en bandare och massa tuffa spel. Den var klar att koppla till, nu kunde ingenting gå fel. Kom, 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 och dör, kom, och dör, 64, då, 64. Du var så exklusiv. Kom, och dör, kom, kom, och dör, kom, och dör, 64, då, 64. Du var så effektiv. Det var Wonderboy, Mr. Du och Summer Games förstås. Och internationell karate om man vill. Fipplade och slet. Jag läste datormagasinet även när jag satt och där hittade man alltid något skojigt litet skåp. Om till exempel en gianas syster skulle ramla i en grop, då kan det vara bra att veta vilka gropar som är bra, vilka man ska hoppa ner i, vilka man ska låta vara. Och i hemlighet på kvällarna så spelar det vid kort. Men som antar folk så bättre så vi slutar ofta bort. Kom, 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 och dör, kom, och dör, 64, då, 64. Du var så exklusiv. Kom, och dör, kom, kom, och dör, kom, och dör, 64, då, 64. Du var så effektiv. Det fanns barbarian, gärna systers outrun, det var ballt. Ghost and Goblins favoriten, ja det slog ju allt. Skräck och låna snuskig atmosfär för den som ville vara fräck. Kom och dör,